Förra gången på Total Drama Island. Deltagarna skickades ut på safari. De skulle jobba som djurskötare, men några av dem kanske borde fundera på något annat jobb. Och Heather och Duncan bildade en pakt som hjälpte lite, fast det var mest alla andra som hjälpte genom att suga. Den här veckan får våra 6 återstående deltagare verkligen komma nära varandra. Håller Heather och Duncans pakt en utmaning till? Kan Heather undvika loserbåten ännu en gång? Och vem kommer bli utröstad i den mest dramatiska lägereldsceremonin hittills? Ni får svaren ikväll på Total Drama Island. Mamma, pappa, jag mår bra. Tänker på er varje dag. Ni frågar mig vad jag ville bli, och nu vet jag hur jag vill leva mitt liv. Jag vill ju bli kändis. Jag vill leva i solens sken. Det här vinner jag utan problem. Jag satsar allt så gör plats på scen. Nu ska ni få se. För jag vill ju bli kändis. Na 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 na. Jag vill ju bli, jag vill ju bli, jag vill ju bli kändis. Jag vill ju bli, jag vill ju bli, jag vill ju bli kändis. Total Drama Island. Ost. Men tyst med er då! Vad händer här ute? Är det där munkhelikoptern? Välkomna hit till Total Drama Island! De senaste veckorna har vi sett 16 deltagare pressa sig till det yttersta. Och sen bli utsparkade härifrån ön av sina medtävlare. Trist att vara er. Ezekiel, Eva, Noah, Justin, Katie, Tyler, Izzy, Cody, Beth, Sadie, Courtney, Harold, Eva igen, Trent, Bridget, Lindsay, DJ och Izzy igen. Bara 6 deltagare kvar. Och efter 6 veckor av kryp, äcklig kollomat och ännu vidrigare badrum är våra 6 finalister ungefär så här nära att bli tokiga. Vi ville komma på det bästa sättet att hjälpa dem att stressa av. Sen kom vi på att det är mycket roligare att kedja fast dem i varandra och se om vi kan få dem att bryta ihop. Har Duncans överklagare skickat oss presenter? Nej, de här är till för dagens utmaning. Vår triarmade triathlon. Triarmad? Som 3 armar? Ja, 3 utmaningar, 3 lag om 2, 3 armar per lag. Har du träffat typerna här? Du kedjar inte fast mig i någon av dem. Båda i vinnarlaget får osårbarhet under kvällens röstning. 6 långa veckor. Jag vet inte hur mycket mer jag orkar med. Personen som stör mig mest, Jeff. Han är på permanent gott humör. Ingen är alltid på gott humör. Om man säger fett eller coolt eller äter med munnen öppen en gång till kommer jag skada honom allvarligt. Det är kul att vara här och så, och jag är fett pepp på att vara här. Ja, jag saknar polarna där hemma. Jo! Om ni kollar så är det här för alla er sköna snubbar där hemma. Och det är inte det att jag inte gillar alla som är kvar, men de är lite deppiga. Utom Owen. Ha, den snubben kan festa. LeShana är cool, men Gwen och Duncan, de är typ så allvarliga. Och Heather gör mig galen med allt sitt strategisnack. Jag trodde det skulle bli askul att bli en av de 6 i finalen, men
Det är typ tungt alltså. Det är som tortyr att vara här. I finkan hade vi i alla fall en halvtimmes tv om dem. Och då höll de dårarna inspärra för sig själva. Alltså det här dasset är typ det enda stället där man kan få lite lugn och ro. Och man vill ju inte komma hit efter Owen. Och jag vet inte vad Courtney sa till Lishana. Men plötsligt så tycker hon att jag är en schysst kille eller något. Och vill vara kompis med mig. Jag har inga vänner. Fatta det. Tjo! Först vill jag ge en shoutout till alla brudarna där hemma. Hur är läget? Alltså de är helt tokiga på det här stället, jag svär. Men jag satsar allt och jag tänker inte lägga av. Det är bara 5 motståndare kvar nu. Fett alltså! Sista 6! En plats vid bordet! Woo! Tyst nu va? Det är riktigt mäktigt att vara här. Jag är riktigt laddad. Woohoo! Den första av 3 utmaningar. En ätartävling! Kom igen! Det här är som en dröm jag hade en gång. Munkelikopterdrömmen. Har du den också? Varje lag väljer en ätare och en matare. Ätarna måste ha händerna bakom ryggen, vilket gör det ännu svårare för matarna. En sista sak. Det här är mesnyckeln. En skelettnyckel som öppnar alla handbojor. Ni erbjuds mesnyckeln vid varje utmaning för att boja loss er från er partner. Men om ni väljer att göra det så åker ni båda ut. Hallå, hur vinner man det här? Chef hämtar brickor till varje lag. Titeln går till det lag som tömmer sin delikatessbricka snabbast. Jag sköter käkandet. Skulle inte tro det, taniga kycklingpojke. Då bryter vi arm om det. Kör hårt grabben. Vi behöver inte tjafsa va? Vi är ett lag babe. Du kan vara ätaren då. Cool. Nej, vänta. Jag är ätaren. Cool. Vänta! Läckert! Jag tror inte att kycklingar är gröna i naturen. Det kanske är citronlimekyckling. Jag vann. Du kan vara ätaren. Cool. Kan vi sätta ner lite? 1, 2, 3, gapa. Du måste smaka den här kakan. Gapa! Kör snabbare! Det räknas inte om vi tappar det. Ostkakan är mums. Jag är inte här för att smaka maten. Det här är en tävling. Nu struntar vi i skeden här. Vi jobbar med det du kan bäst. Vinnarna är Heather och Owen. Bra gjort Owen! Snyggt jobbat! Snacka om en mästerätare. Vilket lag! Tack! Heather var jättesnäll mot mig när jag vann ätartävlingen. Jag förstår inte riktigt det där. Så, till alla deltagare som redan har lämnat ön vill jag bara säga först av allt att jag föredrar att kalla er vinstnedsatta. För det andra vet jag att några av er kan ha tyckt att strategin jag använde på ön var lite hård. Men jag spelade ju bara spelet så gott jag kunde. Det var aldrig personligt. Jag beundrar varenda en av er. Och jag hoppas att ni minns det när ni tänker på vem som förtjänar att vinna. Tack! Vilket lag! På tal om lagarbete, hur är det med toalettpapper? Owen är motbjudande. Om jag överlever den här skräckhålan ska jag se till att hans stora rumpa får besöksförbud. Ursäkta. Jag förstår. Sista chansen på den frestande mesnyckeln innan del 2. Bara våga. Du, eftersom inte vi riktigt kommer överens om den här utmaningen, kanske vi ska... Var tyst och fokusera nu. Så enkelt slipper du inte undan. Det var värt ett försök. Heather skrämmer mig. Vad ska vi göra Chris?
På stranden finns 3 kanoter. En till varje lag. Utmaningen är att paddla kanoten med handbojor på. Hela vägen till Boney Island. Väl framme ska ni öppna ett paket som väntar på er. Kör! Ja! Nej, jag sitter där fram, sötnos. Ingen diskussion. Försök inte spela värsting med mig, raring. Du kan väl låta lilla LeShawna sitta där fram så jag kan styra? Lilla, driver du med mig? Du är ju så... Åh, nej. Du vill inte avsluta den meningen. Knuffa din bamsing som om det vore en stor lastbil full med munkar. Och en gång hade vi värsta poolpartyt och min kompis Jay och jag snodde med oss polarens gräsmatta och planterade den i skolans foyer. Jag bryr mig inte. Nej, men alltså det var typ sjukt roligt. Vi satte en flagga på den och puttade faktiskt några omgångar innan vi åkte fast. Rektorn gav oss den längsta kvarsittningen i skolans historia. Snälla du, håll mun! Oj, kyligt. Ja, jag vet. Jag är den kalla, asskumma gott-tjejen som bara är elak och bitsk som vanligt. Chilla, det sa jag inte. Kom igen, paddla! Jag gör allt jobbet här och jag vet att min kanothalva inte är den tunga delen. Du, snart kommer du få min paddel någonstans där du inte vill ha den. Och snart kommer jag att lacka ur. Om jag gör det så blir det inte roligt. Jaså? Jag tror inte du gör det. Jag tror du snackar en massa, men innerst inne är du värsta lilla mjukisdjuret. Säg vem? Gör ögon, du är helt nere i Courtney. Och försök inte ens förneka det. Va, är det allt du har? Ja, och hon är het. Hon berättar för mig om Fluffis. Ja, men, Du kunde inte låta DJ tro att hans söta lilla kanin hade stuckit. Okej, visst. Min hund Peter försvann när jag var 6 och jag ville inte att DJ skulle behöva gå igenom samma sak, okej? Jag visste det. Att under det där hårda skalet finns det ett stort hjärta. Ja, men gå inte och berätta det för alla, okej? Ska du paddla den här grejen? Jag kan hålla en hemlighet. Ända sedan jag var liten har det alltid känts som ingen riktigt lyssnar på vad jag har att säga. Jag är en person som känner djupa känslor. Owen, ursäkta, men det bryr jag mig inte om. Där, på stranden! Jag ser dem! Skynda dig! Välkomna till den andra delen av andra utmaningen. I det 8:e avsnittet stal er lagkamrat Beth en Tiki-docka från Boney Island. Hon sa att hon la tillbaks den. Hon ljög. Hon hade sönder den och spolade ner den i avloppet. Jag vet. Delarna i era ryggsäckar måste tillbaka till den förrädiska skräckens grotta. Och ni vill göra det fort. För ju längre ni har dockan, ju värre otur. Just det. En av er måste rida på den andra. Ha så kul! Hoppa upp, cowgirl! Alltså, alla har sina gränser och min är på typ 120. Wow! De två är som mjölk och druvjuice, va? De två skär sig som... Jeff, det här är en tävling. Om du... Nu liknar det något. Oh, wow! Kolla in värsta skönhärligheten! Hallå, vänta. Är vi vilse? Det finns ingen strand på kartan. Nej, jag minns den från förra gången. Är inte Moder Natur bara coolast? Va? Den där kommer bli helt perfekt för ditt Wawanakwa-album. Album? Varför kan du inte ta det här på allvar? Alltså, vad är det med dig? Hur är det? Du behöver inte låtsas vara vän med mig, okej? Det är lugnt, så bara låt mig vara. Jag låtsades inte. Jag gillar ju dig. Visst, och om vi gick i samma skola skulle du säkert bjuda mig på alla dina fester också. Det är klart jag skulle. Men jag trodde inte du ville komma. Vadå? Är jag inte cool nog? Jo, du verkar ju bara, jag vet inte, bara som att det inte är din grej. Du tycker säkert ändå att fester är rätt korkade. Det vet jag inte. Jag har aldrig varit på någon. Är det sant? Har du aldrig varit på en fest? Nej, okej. Ibland önskar jag att jag hade det. Att bara för en dag vara en sån glad och sprallig tjej som kommer överens med alla och tycker det är jättekul att äta feta mängder med socker och sjunga karaoke och cheerleading och hästsvansar. Jag tror inte att jag har det i mitt DNA. Att festa ligger inte i ens DNA. Det är ett tankesätt. Jaså?
När vi har lämnat ön här ska du gå på en asgrym fest hemma hos mig. Fett! Yeah baby! Du börjar redan haja snacket här. Woo! Jag vet inte om jag är redo för något woohoo än. Woo! Det fixar vi. Hoppla bolle! Så är gubben. Lugn och fin. Och vi är här! Bara några meter till! Va? Du klarar dem, Leshona! Är du galen där bak? Så tuff är det ingen som är. Det här är en katastrof. Jag kan svära på att de redan vunnit. Nej, vänta! Jag tror inte att någon annan har kommit hit än. Vi kan vinna det här ju. Det var otroligt! Woohoo! Och det där kallar jag ett woohoo! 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 Okej. Tro inte att jag är någon blåst partybrud bara för att jag släppte loss med Jeff. Han är bara grym på att få folk att festa. Och en poäng till Gwen och Jeffs supertvåa. Ja, det är min partner. High five! Så, vilken skön dag va? Mögligt matkrig, köttätande bävrar. Men det är dags för någon att vinna det här. En poäng till alla här utom Leshona och Duncan, som fortfarande kan överraska. Dagens sista utmaning. Softat, det är bara Iva. Usch, 2 Ivor. Det är obehagligt. Förödmjukelsen och skammens totempåle. Ert jobb. Sätt ihop huvudena i ordningen era kamrater åkte ut. Om ni inte vill ha mesnyckeln. Dags för huvudakten. Schysst kille, Justin. Kolla, till och med träbilden är värsta hunken. Alltså, det är en fin träbild. Hans drag är så skarpa. Alltså, de är väldigt skarpt skurna. Oj, men ser man på. Lindsay och Beth. Synd att ingen av dem kom med bland de sista. Och vilken chock. De här träbitarna har typ lika mycket hjärnkraft som de förrädarna tillsammans. Okej, jag tror att Katie var den 5:e. Nej, det var Sadie! Var det inte Katie? Jag kommer aldrig ihåg. Katie var den som var rädd för fula frisyrer. Eller var det Sadie? Få se vad vårt diskussionssugnaste lag gör då. Vad är det? Stopp! Det där är inte roligt. De flesta kysser tjejen de gillar. Han ristar i henne. Tuffa killen är inte så tuff. Vem sa att vi måste vara tuffa hela tiden, va? Oh, lilla fröken Galen. Hon borde ha fått ha hjälm på sig. Vi är inte där än. Kan du fatta att hon går lös på gatorna? Kan vi inte sluta prata om det här? Allvarligt. Hon är ett hot mot friska människor överallt. Det räcker! Var är mesnyckeln? Stopp! Sen Trent, va? Vi har en vinnare! Ledanka, köra den, ta det! Alltså vem som helst kan bli utröstad ikväll. Vi hade kul, eller hur? Mamma sa alltid, om du inte kan säga något snällt, säg ingenting alls. Och då skulle Heather aldrig säga någonting någonsin. Hon är den värsta, elakaste, den största. Några de kallar mig så! Ursäkta. Jag förstår. Jag respekterar dig typ nu. Gör aldrig om det. Ni har alla lagt era röster och fattat ert beslut. Den som inte får en marshmallow ikväll måste omedelbart gå ner till skammens brygga och hoppa på loserbåten. Och då är man ute ur tävlingen. Och kommer aldrig tillbaks. Någonsin. Vår första marshmallow går till Leshona. Nästa, Duncan. 4 tävlande kvar, men bara 3 marshmallows. Och nästa marshmallow går till Heather, Owen. Japp, det är ett bombsäkert sätt att trolla bort en deltagares leende.
Fram med brickan och ha exakt en marshmallow på den. Jag måste vara ärlig. Jag visste att om det gäller en popularitetstävling, då skulle jag åka ut direkt. Jag måste rösta ut Heather. Du gjorde ett misstag för några veckor sedan och jag har ett långt minne. Jag skulle vara en idiot om jag röstade ut någon annan just nu. Inte personligt, det är bara strategi. Jag håller i kvällens sista marshmallow här. Och antingen Gwen eller Jeff ska få åka hem. Det är lugnt. Jag hade roligt. Vad håller du på med? Du sabbar allt! Och vår sista marshmallow går till... Gwen. Jeff! Dags för dig att åka nu. Va? Är ni helt knäppa i huvudet? Jeff är den snällaste killen i världen. Ja, bingobruden. Som om Heather kunde slå snällhet. Snällhetens kraft är stor. Och vi oroar oss inte för dig på det området, Gwen. Det är lugnt, Gwen. Ciao, hörni! Vänta! Jag har en sak till dig. Kameran! Jag åkte tillbaks till Bone Island. Jag är ledsen. Det kan typ finnas lite kvar av Lake Wawanakwa i den. Då blir det en bättre souvenir, visst? Visst. Hej då. Och tack. Vänta! Säg cheese!